I den här följetongen utforskar vi matkulturen i Kalmar län. Vad äter vi? Vad har vi ätit? Och hur smakar det? Vi träffar personer med kopplingar till länets matar och lär oss mer om råvaror, seder och historien bakom. Välkommen till Kalmar läns matmirakel. Välkomna till ett nytt avsnitt av Kalmar läns matmirakel. Idag är vi i Mörbylånga kommun på Öland och vi ska prata om kroppkakor. Ja, säg Öland och personen som lyssnar kommer nästan helt säkert tänka på kroppkakor. Här i Mörbylånga sträcker sig kroppkakans rötter långt tillbaka i tiden. Redan år 1775 betecknades den som en karaktäristisk öländsk rätt. Den är däremot inte att betrakta som vardagsmat. Nej, ölänningarna har traditionellt sett ätit den som festrätt. Gärna serverad på lördagar och ett givet inslag på julbordet. Nu ska jag få träffa Gillis som har startat Arontorps kroppkakor. Arontorps kroppkakor är världens största kroppkakerestaurang. Ett populärt besöksmål i kommunen som är en viktig del i populariseringen av den öländska kroppkakan, såväl för länsborna som för de som är på besök. Här har det sedan 2009 lagats och serverats kroppkakor i stora lass. Tjena! Hej. Välkommen! Tack så mycket! Hej. Tja! Gillis Tarsson heter jag och jag äger och driver Arontorps kroppkakor och mat här på Öland. Ska vi gå in och snacka lite kroppkakor? Absolut, det gör vi. Det är bra. Ja, men vi gör ju en film om kroppkakor ju. Det är ju det. Och det är ju därför vi har hamnat här idag hos dig, Gillis. Mm. Du måste ju älska kroppkakor som har blivit kroppkakekung här då. Jag gillar kroppkakor, absolut. Fast jag äter inte lika ofta som jag gjorde förr. Nej. Men jag är alltså som jag tycker att man ska göra det. Man äter 3-4 gånger om året liksom. Ja. Men sen säljer ni också kroppkakor i affärerna, har jag sett. Mm. Ja. För att liksom sprida hantverket och väcka liksom intresset för kroppkakan och Öland. Ja. Vi gör en och annan tur upp till Stockholm längs ostkusten upp då. Mm. Och kör en liten kroppkakstur ett par gånger om året. Och sen så har vi i olika butiker då, ifrån Ronneby söder upp till Oskarshamn och in till Jönköping kan man säga. Mm. Där säljer ni era kroppkakor. Där omkring går det hitta bra kroppkakor. Ja. Hur många kroppkakor gör ni per dag här på Arontorp? Nu under högsäsong så ligger vi runt en 10 000 kroppkakor om dagen. Ja, det var ju en hel del. Mm, det är rätt många. Det är rätt många. Mm. Lågsäsongen 4-5 000 kroppkakor om dagen. Men hur äter du dina kroppkakor då, Gillis? Jag vågar inte svara på hur man ska äta dem, men som du säger, jag kan svara på hur jag äter dem. Jag äter med både smörgrädde och lingon. Ja. Alltså det finns så många olika saker att äta kroppkaka så du tror inte på mig om jag säger det. Jo, men berätta. Senap är väldigt vanligt. Senap? Det är vanligt. Det är jag inte chockad över. Men det finns de som har jordgubbssylt till exempel. Oj! Det är väldigt annorlunda tycker jag. Ja, det tycker jag med. Sirap är populärt. Sirap? Ljus och sirap på då. Det finns massa konstiga saker. Sirap. Hur jobbar ni med hållbarhet här på Arontorps kroppkakor? Nej, men vi använder ju oss av lokala råvaror så mycket det bara går. Öländsk potatis, korta frakter. De kommer från Algesrum, 3 kilometer härifrån. Ja, det är inte långt bort. Småländsk läsk från KLS i Kalmar. Ja. Närproducerat. Ja. Och så gör ni ju allt här på plats också. Och allt också. På plats, Hur känns det att vara med och förvalta kroppkakaarvet? Jag tycker det är jätteviktigt att vi håller den traditionen liksom vid liv. Att folk, alltså jag vill ju att mina barn ska äta kroppkakor. Och de ska kunna göra det och visa liksom sina barn. Mm. Att men så här var vi uppväxta och det här åt vi. Mm. Eftersom att det är väldigt lokalt och speciellt. Yeah. Med just den här varianten av kroppkakor. Mm. Så vill jag att det ska fortsätta. Ja, sirap till kroppkakan. Det blir något att skriva upp på att testa listan. Från storskalig produktion till småskalig produktion. Nu är vi på väg till Ingrid som bor i Hultesta. Och hon har gjort kroppkakor i nästan hela sitt liv. Hej!
Hej Ingrid! Hej! Välkommen, välkommen! Tack så mycket! Hej, jag heter Ingrid. Jag är en hejare på att koka kroppkakor. Är det idag vi ska göra kroppkakor? Det är det, så välkommen in! Tack så mycket! Men Ingrid, då ska vi göra dina fantastiska kroppkakor. Det ska vi göra idag. Och det är öländska kroppkakor. Ja, det är klart. Det här är ju grova öländska kroppkakor som man säger. Och då använder man ju både kokt och rå potatis. Ja. Men sen finns det ju de här delikatesskroppkakorna. Mm. Eller de vita små kroppkakorna. Ja. Och de är ju gjorda enbart på kokt potatis. Just det. Och då är då de blir vita. Ja, och där blir de vita. Ja, och de precis. Andra blir gråa. Ja. Eller lite gråare. Så gråa. Men nu har jag alltid lite askorbinsyra. Fuska lite med det och då blir de lite vitare. Okej, du har lite hemligt knep. Har lite hemliga smak. Ja. Men det är så fint för att det tar ju lite tid att göra kroppkakor. Ja. Det är ingenting man gör på en handvändning. Det tar tid, men det gäller att förbereda. Ja, och det har du gjort. Så det har jag gjort. Jag har kokt potatis här och här har jag skalat potatis. Det har du skalat. Som har stått i vatten sedan igår kväll då. Ja, för att inte skulle bli svarta. Och jag använde oftast alltså en fast potatis. Och sedan så, de här, de kokte jag i torsdags. Mm. Eller det är ju flera dagar sedan. Men här har du kokta och sen är det rå. Så man blandar. Och då har jag 4 kilo råa potatis här. Mm. Och jag har ungefär 4 hekto kokta potatis. Ja, det är bra att komma ihåg. Så att 4 är en sån. Ja, precis. Så då kan vi väl köra igång och riva de här först. Efter att den kokta potatisen är riven finriver vi också den råa potatisen i matberedaren och låter den sedan rinna av i ett durkslag för att den ska släppa vätska. Till sist använder man en silduk för att verkligen krama ur potatisen. Vi häller av stärkelsevattnet och i botten av bunken gömmer sig massa potatisstärkelse som fallit i botten. Det ska i potatisrivet eftersom det är ett superbra bindemedel. Sen så ska man ju bearbeta den här smeten då med det kokta och det råa så att man känner att den blir lagom fast. Då. Så, men jag tycker den känns rätt så fast och bra. Om du känner på den ska du känna att du kan forma en boll utav den. Ja, absolut. Fyllningen som Ingrid har förberett består av rimmat tärnat sidfläsk, hackad lök och kryddpeppar. För en vegetarisk version kan man byta ut fläsket mot stekt svamp. Sedan gör man helt enkelt en klump, platta ut i handen och fyller med ungefär en matsked fyllning. Sen viker man ihop den och rullar ihop den till en rund kroppkaka. Sådär, snyggt! Nu har vi lagt i kroppkakorna då i kokande vatten. Ja. Det är jätte. Att det kokar. Och sen så sätter man ner värmen och sen ska det bara sjuda. Sen ska det sjuda. Ja, för annars om det kokar för mycket då spricker de. Alltså, okay. Då går de sönder. Mm. Sen när det har kokat färdigt då, på en timme då kommer de upp till ytan och sen sjunker de till botten. Då ska de vara färdiga. Gud vad gott. Nu hugger vi in. Vilken fest, Ingrid. Det är alltid fest när det är kroppkakor. Ja, det håller jag tycker faktiskt jag. Om. Så varsågod nu och smaka. Ja, tack så mycket. Äkta öländska kroppkakor. Ja. Ja, smaklig måltid. Ja, men tack. Smaklig spis. Får vi prova om vi har lyckats idag. Ja, de håller ihop väldigt fint, ser jag i alla fall. Får vi se hur smaken är. Mm. Mm. Det var faktiskt godkänt. Det var det? Ja, tycker jag. Mm. Ja, fantastiskt goda. Hur kommer det sig att du började göra kroppkakor då? Vi var 5 syskon och vi hade en liten gård och vi odlade potatis och vi hade grisar och vi... På det sättet så fick man ju potatis och fläsk och sånt. Just det. Och mamma kokte kroppkakor ungefär varannan vecka. Mm. I princip. Varannan vecka? Ja. Ja, det är rätt ofta. Men hon hade det ju inte så modernt som jag har nu då med matberedare och så. Utan hon stod på ett litet rivjärn och rev till 7 personer. Oj, det var mycket potatis att riva. Så det var lite annat. Mer jobb, om man säger så. Kan man mer sysselsättning. Mycket arbete. Ja.
Ja, nej, men jag har ju kokat väldigt mycket kroppkakor. Dels hade ju min son Eksgården då en period i restaurangen som han drev tillsammans med en kompis. Mm. Och var där och hjälpte till. Och sen hade vi ju de här som vi alltid har varje år har haft när det inte var pandemi. Ja. Kroppkakskalas med Lucia-tåg och så i Hurtigstadgård. Mm. Och sen har jag ju också som sagt varit inbjuden och bara kokat kroppkakor för landshövdingarna. Berätta mer om det. I Sverige. Alla landshövdingarna från alla. Då valde de ut dig, Ingrid, för att göra kroppkakor till alla. Det var nog fler som hade kunnat bli det, men det slumpade sig. Men det var det inte. Men vi var på Eketorpsborg i alla fall och presenterade närproducerade produkter av kött och grönsaker och så. Och sen hade jag kroppkakor då. Och det var ju spännande. Ja. Det är ju det där att göra vegetarisk också. Ja. Mm. Det är ju så nu mer att de flesta, eller många har ju bekymmer med att klara det här med gluten och laktos och så. Då är det ju jättebra som jag gör att jag använder ju inget mjöl i kroppkakorna. Mm. Jag tar ju bara tillvara den stärkelsen som blir utav potatisen. Så de är laktosfria och glutenfria? Ja, det kan man säga. Ja, det är ju fantastiskt bra. Vad är det bästa med kroppkakan, tycker du? Ja, det var en dels är det gott tycker jag fortfarande. Jag äter alla kroppkakor jag ätit. Men jag tycker också att det är festligt och det är en tradition. Och det utmärker vårt öländska arv. Jag tycker det är lite extra när man kokar kroppkakor tycker jag. Vi skålar då. Skål. För kroppkakan och för dig. Ja, och för dig. Tack. Tack. Detsamma. Och länge lever kroppkakan. Länge lever kroppkakan. Ja. Ja, tack för det, Ingrid. Jag kunde inte sagt det bättre själv faktiskt. Det här är vår expert, Anna K. Sjögren. Hon är dessutom matskribent och kostvetare och är här för att ge sin syn på saken. Vad har du att säga om kroppkakor, Anna? Kroppkakor är ett bra exempel på klimatsmart mat, som jag ser det. Och vad som är det klimatsmarta så är det att det är en stor andel potatis och det är bara lite kött i kroppkakor. Det är jättebra. Kroppkakan har en jätteintressant historia tycker jag. Det är dels skillnad mellan småländska och öländska kroppkakor vill jag först säga. Och på Öland har man ju en del av potatisen ska ju vara råriven. Alltså en del kokt potatis och en del råriven potatis. Och så gör man ju som en deg och så stoppar man in det här hackade köttet och löken och kryddpepparn. Och så kokar ju de sen. I Småland använder man tillagar på samma sätt självklart. Men man har bara kokt potatis. Och det blir lite skillnad. För den småländska kroppkakan är ju då vitare och lite mjukare. Och den öländska blir ju lite grövre i konsistensen och lite gråare i färgen också. Sen gjorde man ju kroppkakor, alltså man kan tänka på kroppkakor som en slags pirog också. För att komma in på det här med mathistoria, hur vi har liksom gjort ganska mycket samma i många, många länder. Men det har liksom utvecklats olika varianter av det här med att baka in en dyr råvara som kött eller fisk då, eller en, vad ska jag säga, fin åtråvärd råvara, näringsrik, alltså baka in den i någon typ av deg då. Så där är pirogen och pizzan är ju sådana exempel då, och kroppkakan är ju den som vi har här då. Kroppkakan har absolut en framtid, det tror jag. Det är lite krux inför framtiden, det är att kroppkakor tar ganska lång tid att laga. Och jag tror att det kommer hänga på duktiga restauranger, alltså de som driver kroppkaksrestauranger. Jag tänker på Arontorp och uppe i Källa och nära Lundegård. Och på det sättet gör det lätt för oss. De gör ju också kroppkakor och säljer i dagligvarubutiker både på Öland och i Småland, och tack vare dem så tror jag på en framtid för kroppkakorna. Så att vi som inte orkar koka dem själva kan lätt och snabbt köpa kroppkakor. Kroppkakan, den vinner kanske inga skönhetstävlingar, men skam den som dömer hunden efter håren. Denna lilla boll som genom tiderna mättat så många magar. Kroppkakan, du ska ha tack. Tack för idag!
Och om ni gillade videon så glöm inte att tumma upp och prenumerera så ni inte missar nästa avsnitt av Kalmar läns matkurator. Om jag var en kroppkaka så skulle jag se ut så här.